Det blir bra. Så. Jo, får du hyra med bilen nu? Vi kan sätta en bil till dig. Elias? Kan du sätta på bilen där? Ja. Den gick sönder där, så. Så. Så blir det bra. Elias, har du fått ett garage? Mormor frågar om du har fått ett garage. Bilgarage. Sätter vi in det också? Kan vi ställa upp den igen nu när mormor inte håller på och härjar? Nej, vi skulle ha haft en in också där. Ja, det kan, ja just det, det är dom det. Grejer. Hoppla! Vi ska ställa dem där uppe. Då sätter vi den ner. Vad säger du om det? Så va? Och så ska vi ha... Det är någon satt redan där borta. Så, vad ska den ha? Vad ska den ha då? En, två, tre. En, två, tre. Ja, jag vet inte om vi ska sätta en där. Ja, ställa den där på. Det är precis en lysa för en timma här. Ja, det är precis en timma gammalt ungefär bara. Jaså? Ljusen